Arlanda har just en flight från Spanien landat. Och Adam har stoppat en kvinnlig resenär som han tycker ser nervös ut. Familia Swed? No. No. Friends? Si. Si. Friends here? Yes. Yeah, please. Jag stannar henne för att höra vart hon kommer resandes ifrån. Och jag tycker att hon nästan ser lite rädd ut när jag stannar henne där för att prata med henne. Så jag väljer att ta in henne och göra en lite närmare kontroll på det hon har med sig. Yesterday I fighting with my boyfriend for this. I come with my friend today. Yes, okay. Boyfriend. With all my clothes, everything. Okay. How long are you planning to stay? Like 1 week. 1 week. And then you go back to Spain or? Yes. Your friend knows why you are coming? Yes. Yes. Say. Friend name? Outside? Friend name. Ja, yes. Skulle du kunna gå ut och kolla om det är någon som står och väntar på henne och höra hur de känner varandra? Mm. Har du något namn eller vad? Ja, hon har på att skriva ner här nu. Hon verkar inte veta det själv. Hon måste ju kolla hur personen heter för att kunna skriva ner det. Hon har ju, om du kommer att titta på passet, som ju reser väldigt mycket liksom överallt. Mm. Det här ska vara den. Sorry. Det är den som ska stå och vänta utanför. Kan vi se? Fråga gärna hur de känner varandra. Och... Ja, men jag går och kikar. Och se vad de säger. Please, you can... En stor del av vårt jobb är att försöka se om uppgifterna stämmer som en person lämnar. I det här fallet så uppger hon ett namn och jag skickar ut en kollega för att se om den här personen finns på plats. Tack för info. Vilket den inte gör. There's no one outside here waiting for you. Here, no, in Terminal 5. Terminal 5. Yes, she told me walk until Terminal 5. Okay. Yes, okay. Jag fick precis höra nu att det ska vara någon som väntar utanför på Terminal 5 då. Och då ändrar man också historien en gång till och säger att nej, men den personen är på en annan terminal. För våran del blir det ju att ju fler frågetecken vi får och desto mer vi får fram inte stämmer, desto mer ökar ju mina misstankar om att här är det någonting som är intressant för oss. Jamala efter nummer uppe. Yes, okay, perfect. Swedish number. Si. Is it your friend? Si. Mach 46. Vi får ett telefonnummer som ska gå till hennes tjejkompis i Sverige. Hej, mitt namn är Adam. Jag ringer från Tullverket på Arlanda flygplats. Väntar du besök utan någon idag? När jag ringer det numret så är det ju ingen tjej som svarar utan det är en man. Han uppger att han är på väg till Arlanda för att hämta upp en kvinna. Yes. Vet du vad personen heter som ska komma och besöka dig? Nej. Han vet inte vad kvinnan heter. Han har inte träffat henne tidigare. Ja, just nu är hon inne för tullkontroll och vi försöker ta reda på vad hon ska göra här. Det man kunde uppge det var att hon var här för att träffa hans kompis då de var ett par. Och det stämde inte alls överens med den informationen hon hade givit oss. Vi får ta in henne. Jag tror vi får köra en ordentlig kontroll. För de uppgifterna går inte ihop. Och erfarenhetsmässigt då, du skulle kunna vara exempelvis en kroppssmugglare. You can come with us. Nu har man då vid den ytliga kroppsbesiktningen hittat lite vad hon uppger är ecstasy som hon har haft i skorna. Vi får göra ett snabbtest och se om det verkligen stämmer. Det är en massa olika typer av narkotika i just det här testet. Så vi får se vilken typ av narkotika det är utslag på. Det luktar väldigt mycket godis som de här. Så att vi är lite osäkra på vad exakt det kan vara. Och då är det positivt på amfetamin, kokain, metamfetamin och MDMA. Så det är en mix av allting i den här. Liten cocktail, om man säger så. När man gör de här kontrollerna och det visar sig att personen har med sig narkotika så känns det ju väldigt bra att man har litat på sin magkänsla, att man går på sin erfarenhet och att det faktiskt stämmer. Hon var kissnödig. Så vi bad henne lämna ett urinprov, vilket hon har gjort. Visade både positivt för MDMA och kokain. Hon kissade bara lite grann. Och sen var hon redo att dra upp byxorna. Och jag tänkte att i vanliga fall vill man ju kissa ut allting. Mm. Så jag vet inte om det tyder på att det kan vara att hon har svalt någonting. Eller om det är någonting som är uppstoppat. För oftast, ja, det beteendet är lite udda. Ett urintest kan visa positivt om det är så att man har svalt narkotika eller stoppat upp narkotika. För att det kan vara så att de här kapslarna läcker narkotika. Och då tar ju kroppen upp det och sen så syns det på ett urintest helt enkelt. Hon har säkert någonting uppstoppat. Det kan vara så.
Vi måste ju kolla det så att det... Det är nästan så vi får ringa en åklagare sen vi kan få ett beslut på en kroppsbesiktning. Ja, ja, för att vara helt säker i alla fall. Ja, det har betett sig lite konstigt där inne. När det blir diskussioner om invärtes så blir det ju självklart en annan fokus på det. Situationen kan vara ganska farlig beroende på vilket preparat de har svalt och hur det är förpackat. Vi har haft situationer där folk har kommit och som har varit riktigt, riktigt dåliga för att... En sån här förpackning har spruckit i magen. Och skulle det vara så, då är det snabbt in till sjukhus att operera. Ja. När vi börjar närma oss för beslut om kroppsbesiktning, då har vi jobbat ganska länge. Vårt pass är på väg att rundas av, så att det är några kollegor som kommer från en annan grupp som tar över kontrollen. För att åka med henne till sjukhuset och utföra röntgen. Och man kunde se under röntgen också att hon var tom, hon hade ingenting i kroppen. Däremot så valde åklagaren att anhålla personen i alla fall, med tanke på när narkotikan hon redan hade med sig. Så att hon greps och anhölls. Thank you. Kan du stanna lite? På Landvetter har Lars-Erik och hans ständiga följeslagare tagit plats i det så kallade tullfiltret. Med Bennys skarpa nos så är förhoppningen att hitta och stoppa narkotika och vapen från att föras in i landet. Var du kom från? Jag kom från India. India. Thank you. De preparaten som vi tränar hundarna på, det är heroin, kokain, amfetamin, metamfetamin, MDMA, och hash, marijuana. Alla narkotiska preparat och vapen då. Vapen och ammunition. Och då är det de kemiska molekylerna som hunden försöker hitta. Jag tittar på nosarbetet, hur han låter bland annat. När han känner igen en doft som han är tränad på, då går han in i en högre sökintensitet. Jag ser näsvingarna rör sig intensivare på honom. Och ser jag det, då kör vi vårat race, som man säger. Och det är just det som händer när Benny får vittring på ett par som kommer resande från Spanien. Och AC gör sig redo i filtret och stoppar dem för en kontroll. Prata lite svenska. You speak Swedish? You can just put your bags over here and just empty your pockets and everything, okay. Small items, okay? Have you been in Sweden before? No, first time. It's first time. Okay, I'm traveling from Barcelona. Okay. Do you have any money here? Yeah. Take it with you. I will check your clothes. Follow me. Jag går in och börjar. Det får ju vara du på position. Lars-Erik tar kontrollen på mannen och jag tar kvinnan. Jag kollade igenom hennes väskor och hittar mycket tobak och rislapapper, filter. Hittar även ett jointrör. It's empty? Yeah, I believe it is. Can you have something with you? And cannabis or something? No. I smoke, but I don't have it here in the airport, you know. No. Maybe there's a box, but it is empty. Okay. I don't know where, no. Hitta lite gamla Redline-påsar som det har varit narkotika i. Sure, that's empty. I don't have any, I didn't bring for me. Okej, okay. Hon säger också att hon har rökt cannabis, men att hon inte har någonting med sig. Men man litar ju inte riktigt på det till 100%. Okej, okay, so you can just follow me. Sure. I can put your sunglasses over there. Ja, men med tanke på att de reser tillsammans och det har varit en markering på pojkvännen så beslutar jag att göra en ytlig kroppsbesiktning på henne och kolla igenom hennes kläder också. You can just sit down. Det blev en 30 kan vi säga än så länge. 6,4 gram. Oj! Mm. Vad var det då? Hatch. Okej. Det låg precis där man kan. Ben hade rätt. Han hade 6,4 gram cannabis i skrevet. Och i det här fallet, den här markeringen, var väldigt tydlig. Det var en riktig frysmarkering på killen. Det här är ett bevis att träningen som man gör med hunden ger resultat. Så det blir en liten belöningshamburgare idag. Is everything okay? No. Okay. Just pack this bag and I will talk to you, okay? Okay, yeah. Jag upplever att den här kvinnan blir väldigt förvånad över att hennes sambo och pojkvän har någonting med sig. So I have to do some paper. But he can stay with me, yes, of course. He's okay. Yeah, he's okay. I'm here now. No. Okay.
Men jag tror att hon blir väldigt orolig över att vi skulle gripa honom kanske. If he's okay. Selfish, it's mine and everything, it's... Okay, well, I mean, if he got it... Yeah. Like, okay, he's not gonna say anything different. No, that would be stupid. Sure. So you can go outside and this will take maybe 30 minutes. Hon visste ju kanske inte initialt heller hur mycket det var eller vad det var. Så hon blev nog väldigt orolig att vi skulle ta han i förvar typ. Men jag har ingen aning. Det är... Men min uppfattning är i alla fall att hon kanske borde veta detta. Då är det 6 gram cannabis hash. Och det blir ungefär 40 dagsböter på detta. Mannen erkänner innehavet och får betala böter. Han får lämna Landvetter tillsammans med sin flickvän och de kan fortsätta på sin semester i Sverige. Och det är inte någon tvekan om vem som är dagens hjälte på flygplatsen. Vill du se mer av vad tullen hittar så kan du klicka här för att komma till hela avsnittet. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal. Och det gör du via den här knappen. Vi ses!